En fantastisk grej med att gå på Ekeby är att vi får chansen att driva UF-företag. Jag heter Alice Valgeborg. Jag går bageri och konditori årskurs 3 på Uppsala yrkesgymnasium Ekeby. Jag och mina vänner har startat ett UF-företag som heter Tant Müsli. Vi gör müsli, kakor och så gör vi bräck på det som blir över. Våran idé är att försöka jobba så hållbart som möjligt och inte slänga så mycket. Sen så förpackar vi i papperspåsar för att minska på plastförbrukningen. Min dröm efter det här är att resa jorden runt och jobba i någon restaurang, kanske på någon båt, med min intresse att laga mat. Jag heter Ice och jag går på Ekeby yrkesgymnasium och jag går på RL20. Anledningen till att jag går här är att jag vill plugga någonting som jag kan se mig själv jobba som. Jag heter Marcus och jag går på restaurang- och livsmedelslinjen på Ekeby gymnasiet. Min dröm efter gymnasiet skulle vara att starta en liten restaurang med några kompisar eller så här i Uppsala. När jag gick i nian så var min dröm att bli kock. Jag var väldigt passionerad i matlagning och det är jag fortfarande. Men under tiden som jag har gått det här programmet så har jag insett att jag vill plugga vidare och bli sjuksköterska. Jag heter Saga och jag går kök och servering på Uppsala yrkesgymnasium Ekeby i årskurs 3. Fördelen med att välja ett yrkesgymnasium är att jag alltid kommer ha yrket att jobba med medan jag pluggar eller om jag vill göra något annat. På Uppsala yrkesgymnasium Ekeby får du en yrkesutbildning samtidigt som du får lära dig ett yrke. Vill du jobba som bagare, kock eller konditor? Ja, då väljer du restaurang- och livsmedelsprogrammet. Är du intresserad av resor och upplevelser? Gå hotell- och turismprogrammet. Vilken utbildning du än väljer får du lärare med lång erfarenhet i branschen. Du pluggar i välrustade lokaler och kök i en fantastisk bruksmiljö och får 15 veckors praktik där du kan skapa egna kontakter. Efter utbildningen har du stora chanser att få jobb direkt, men du kan också plugga vidare på yrkeshögskola eller högskola om du vill. Dörrarna står öppna. Välkommen hit!